Välkommen tillbaka. Vi sitter här i köket hos Börje Kiltorv. Detta kök som liksom Börje har tagit emot livets hårda smällar och är i stort behov av renovering. Börje som kan liknas vid ett gammalt kök med droppande avlopp. Börje, berätta lite grann. Berätta om din barndom. Ja, du förstår, vi hade det ju svårt. Vi var ju 11 barn som bodde i ett soldattorp på Kvarntorpstippen. Jag var yngst i barnaskaran och mor hon dog när min bror föddes. Så du kan ju tänka dig att det var svårt. Jag svalt ända i livmodern. Men stopp här. Din mor dog när din bror föddes och du var den yngste. Det går inte ihop. Då var hon död när du föddes. Ja, fan, kan du inte räkna? Det är enkelt. Va? 11 minus 10 är 1. Och det var ju jag. Nej, men vänta nu. Det är två saker. Det går inte ihop rent logiskt. Och dessutom så har jag ju träffat din mamma. Det gjorde jag alldeles nyss. Det var ju kärringen med flugsmällan. Alltså hon finns redan. Så nu får du faktiskt sluta och ljuga. Ja. Vi ska ha en seriös intervju. Ja, absolut. Du har helt rätt. Man ska tala sant nu. Det är just viktigt. Det är viktigt. Ja. Jag kan berätta om min far. Han dog i barnsäng. Ja, nej, och då... vi bryter här. Vi fungerar inte, utan vi går och intervjuar Johan Persson istället. Vänta lite grann. Jag ber om ursäkt. Jag gör om lite grann. Men vad fan, man måste ju det idag som politiker. Det är så jävla personifierat, förstår du. Man måste vara intressant, va? Men stanna så har vi trevligt här. Ta en oskrok, vet jag. Ja, varför inte? Ja, jag... ja, så där går det man ljuger. Mina Elvis-prylar, vet du. Elvis Presley, jävlar vad bra han är. Det är min stora favorit. Du vet, jag var ju i Redstock Parken, vet du. Då vann vi, vet du, så här. Vi kom 4 i DM på twist-tävlingen. Ja, jävlar roligt. Han rör sig så här hela tiden. Och dansade med benen. Och jag gick upp på tårna så här. Så här. Fan. Jag tror han bryter ryggen. Jag tror vi har allt. Vi bryter här. Vi ska nämligen visa ett inslag. Vi har riggat vår fotograf med en dold kamera. Han har följt med Börje Kiltorv på en tjänsteresa runt om i Kumla. Där vi kommer att visa en otrolig myt, skandal och korruptionshärva. Skakande bilder utlovas. Varsågod. Fick du med allting? Ja, absolut. Det är fan, stora journalistpriset nästa. Ah, jag kan se mig själv med Jan Jo och Janne Josefsson och de där. Du kan ju fortsätta filma katter eller något annat skit. Okej, 2 flaskor rött. Ja. Du, hur gammal är du förresten? 14. Ja, men det är perfekt. Vad kostar det då? Hur mycket har du? Jag har bara en 500. Ja, men det är jämnt. Nej, men det är hela mitt barnbidrag. Du sa ju 200. Ja, men gråt hos morsan då. Fuck you, jag var gubbe. Men för helvete, det var ju Börje du skulle rigga med en kamera, inte på mig. Har du visat den där filmen någonstans? Nej, för fan. Du är säker på det? Ja. Ja, för om den där kommer ut, då får jag sparken direkt. Men du har inte visat den någonstans? Nej. Nej. Jo, min far, han dog i barnsäng. Han... Nej, det här går inte. Utan ni bryter här och sen så går jag och intervjuar Johan Persson istället. Tack så mycket.